var något särskilt som hände idag eller? Nej, det var inte jag på undra. Jag läser nyheterna varje dag. Kollar ju aktuellt typ för annan dag eller någonting. Så. Ja. Jag vet, tycker de snackar om det hela tiden. Jag orkar inte lyssna så här nog. Nej, till slut så rött tröttar man alltså. De här verkar bra alltså. Oh, bäst vi passar oss med oss. Får inte bli övermodiga nu. Nej, jag menar det. Ja, det är den här jävla banan med stenar och alltså, fan. Just det. Ready to work. Something need to be. Ingen lagg i alla fall, det är skönt. Nej. Ah. Är det de här jävla stenarna? Irriterande. We need more gold. I can do that. Something need doing? Yeah, ready to work, okay. Ja, det finns en brunn. Ja, det gör det. Där och där. De är ju rätt bra att hålla reda på, alltså. Det är alltid så att jag frågar varje karta. Ah, finns det någon brunn? Ja. Då är ju shop liksom inte extremt lika... Nej. ...brådskande. Pingen är kvar där uppe alltså. Mm. Ja. Nice. Då har du FPS om du kör slash FPS. Oj. Så där många behöver jag inte. Vad har du? Mellan 108 och 200. Tror min skärm har 5 hertz. Åh fan. Så alla FPS över 75 är helt bortkastade. Ja. Har du nog satt under skärm alla super? Nej, eller jo, jag har 144 Hz har jag. Ja, okej. Okay. Ja, men det är ju fan grymt ju. Jo, det är bra. Pröjsson allmånadsvän, en sån fall. Det är en sån här gammal bild, den är bedrövlig. Ja, okej. Okay. Kommer han alltså. Säg till om jag ska... Långt springa ur sig. Ska jag klara det eller ska jag? Ja, det är lugnt, det är lugnt. Ja. Nu är det bara orange kvar här alltså. Jag smyger mot dig tror jag. Ja, gör det. Nej, det är en stengubbe. Men kan man gå in på sidan typ och... Har du sett om man kan gå in i sidan liksom på brunnen utan att väcka den där stengubben? Det vet jag inte. Oj, kommer han här? Jag kör på... Ja, kör på Reaper. Dunn här nu, så kanske vi har hans grunt. Ja, jag tror inte jag nog. Typ bara. Ja, jag tror. Så ja. Nice. Han har inte creepat här, vi skulle kanske kunna sno hans creep här. Så blir han fast på level 1 väldigt länge.
det är inte lönt att jaga honom. Nej. Han kan ju smärta bara heal ändå på fontänen. Ingen mana här, nu ska vi... Ska vi ta den där kanske? Ja. Har vi en heal sen? Ja. Ska vi stå igen det här, eller vad säger du? Ja, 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 okej. Okay. Det kan vara värt det. Absolut. Det är ju lite riskabel såklart. Nu såg han oss också. Vi måste backa sen. Ja. Tror jag. Inte. Ah, oh, fuck. Han kör på mig här. Oj. Jag tepjar. Ja, ah, gör det. Jag använder aldrig de där ändå. Ja. Ja, fan. Han fick en burron. Han tepjar på kuppen. Det var så jävla långt bort. Frågan om jag måste springa till dig eller? Nej då, det tror jag inte. Så länge inte han andra killen kommer. Nej, jag tänkte just att han kanske passar på nu när han är tillbaka upp liksom. Det är ju inte helt omöjligt. Ja, vi kör där då. Ja, vi gör det. Frågan är om jag kan ta de här. Ja, jag behöver det. Ja, kom till mig då. Ja. Ja, du är inne. Ja. Bra items där. Jag ger dig lightning shield. Jag droppar. Ja, yes. Ja, Lionhorn igen. Ja. Jag tar min expo direkt. Oh, de här. Jävlar, får de bra. Har han TP? Han har TP, fan också. Ja, han TP. Fan, de snodde det där, alltså det är inte bra. Nu måste vi nästan... Ja. Kolla där då. Ja. Yes, de har inte tagit. Bra. Ska känna på dem. Ja, skulle ju kunna kolla om de har tagit. Ja. Gå förbi stenarna först. Ja, de har sprängt den här grejen. Har du TP? Nej, jag har ingen TP alltså. Det är ju fan riskabelt alltså.
Ska vi kolla? Ja, där är deras armé. Ja, jag menar det så att han... ska jag försöka göra någonting här om du eller nej, jag kommer. Nice. Kommer han spola det här bakom. Han tar fan min här också. Han har ingen TP på farsyr. Då är han ju död. Vi får se till att inte dö nu bara med våra hjältar. Det är typ det. Vi står kvar. Försök att... Yes. Ingen manas. Ja, nästa. Yay. Vad händer? Viktigt alltså. Ja, otroligt viktigt.